Vi mötte ett skepp i den svalkande monsun, där vi ångade mot Röda havet upp. En full riggare det var, och dess namn var Typhoon, som nu seglar från Ostindien till God Hopp. Vi fick ända ifrån backen och en ledare mitt skepps, och vår fjärde styrman äntrar upp på den. Men i röstet står en svensk sjöman som jag nu återser, Fritjof Andersson, min gamle barndomsvän. Jag blev hard upp i Kina, jag blev rånad i Shanghai, jag har suttit hos pirater ut i pann. Men jag gifte mig med dottern till mördaren Fouvai, sade Fritjof, det är hemskt men det är sant. Med kinesiska hjälp kom jag sen till Singapore, utan pass och pengar står jag på ett torg. När en man i guldgaloner plötsligt fram emot mig går, Sveriges konsul kapten Fredrik Adelborg. Jag blev klädd i vita kläder, jag fick låna 10 pund, jag fick pass med Sveriges vapen och porträtt. Konsulinnan bjöd på te och jam och pratade en stund, om vad det sötaste jag dittills hade sett. Ja, så tog jag en steamboat och mönstrade på däck, och i Siam fick vi lasta vilda djur. Tigrar, lejon, elefanter som de sålt till Hagenbäck, som du varit hos i Hamburg, eller hur? Men den resan var värst utav alla, det är sant, syd om Ceylon gick vi in i en cyklon. Ut ur buren slet ett lejon och ryck på en elefant, rådet blandades med storm och böljor storm. Herr Hagenbäcks ombud åt lejonet ju upp, och en gorilla klättrar ner i vår maskin. För att härva maskinisten slog hon fram och back och stopp, tills jag sköt henne med skepparens karbin. Det var själva Nemesius från djunglarna, min vän. Snart var bara jag och elefanten kvar. När cyklonen gått då fick vi en sydvästmonsun igen, och drev i land vid Kamarin på Malabar. Men nu säger jag adjö, för din styrman går från bord. Ja, men Fritjof, elefanten, vem fick den? När vi träffas nästa gång ska jag besvara dina ord. Vi ska segla nu och sätta kurs igen. Och vi brassade förfyllning och började sin gång, och tillbaka till vår skuta rådde vi. Och där gick hon i monsunen och jag hörde deras sång, rolling home across the sea. Jag räknade alla segel, jag räknade om igen, ifrån Flying Jib till Röjlar och Mesan. Det var summa 22 vita segel som där gick på den glittrande blåa oceanen.